Vi är 11 förväntansfulla och lite pirriga äventyrare som kliver på nattåget mot Kiruna för att bestiga Sveriges högsta berg, Kebnekaise. Hur blir vädret? Kommer vi upp på toppen? Många frågor surrar i huvudet när vi kliver av tåget för vidare transport till Nikkaluokta, där vandringen börjar. Vi har Kebnekaise där bakom berget, så vi ser inte riktigt än. Man ska nästan frysa lite när man börjar gå, för då blir man ganska varm. Och sen så att under pauserna hela tiden försöka förstärka då. 19 kilometer med tung ryggsäck. Ja, vi var nog många som bar ett och annat kilo för mycket. Att få dela de här upplevelserna, att gå upp på Kebnekaise till exempel med ett så här härligt gäng, det har satt verkligen minnen för mig som jag tar med mig att kunna leva på ett tag också. Att få uppleva det med de här härliga människorna. Första stoppet vid Latsujaure. Skönt att vila trötta axlar och ben. Vissa hoppade glatt i glaciärvattnet som i bästa fall nådde upp till tvåsiffriga temperaturer. Ja, det är bra. Efter 4 timmars vandring börjar ryggsäckarna kännas väldigt tunga. Men det känns hoppfullt och inspirerande att äntligen få se toppen av Kebnekaise. Där uppe har vi sydtoppen. Den lilla spetsen där uppe. Dit ska vi imorgon. Härligt. Äntligen framme vid fjällstationen. Snabbt upp med tälten och så en rejäl gourmetmiddag. Allt smakar gott när man är riktigt hungrig. Efter en kort nattsömn för både människor och djur var det dags att förbereda sig på turen mot sydtoppen. Vi laddar upp med lite chokladgröt. Mm. Och nu ska vi upp till toppen. Yes. Jag tycker att det ser ut att bli bra då, tycker jag. Mm. Klart och halvklart. Vi ska spricka upp runt 12:00 så vi kommer få en strålande fin dag. Alla verkar taggade. En viss spänning och nervositet känns i luften. Vi ska ju faktiskt upp på Kebnekaise. Vi börjar gå redan 7:00 på morgonen för att både hinna upp och ner innan mörkret faller. Jag kommer nog ta med mig hur jätteoinspirerad jag var från början. För det var en lång väg att gå bara rakt på slätmark liksom. Och sen så när man började få lite mer utmaning så var det lättare att motivera sig att komma upp liksom. Hur får man igång den då? Så fort du öppnar den så kommer den starta. Alternativt så kan man öppna den här. Jag tror på det här med att när energin liksom i gruppen sjunker så måste man trycka in ännu mer energi. Och det var min teori. Ja, men det funkar bra. Den här sommaren är väldigt speciell. Eftersom Kebnekaises sydtopp består av en glaciär har man kunnat följa skiftningar i höjd sedan 1880 då mätningarna startade. Och de visar att sydtoppen inte längre är högst. För den har smält i genomsnitt 1 meter varje år de senaste 20 åren. Klimatförändringarna talar sitt tydliga språk. När vi kommit upp en bra bit på fjället så ser vi hur resten av bestigningen kommer att te sig. Vi inser ju snabbt att den västra leden visserligen är enklare rent tekniskt men krävande psykologiskt. Mm.
har vi där. Lerumvärde har vi där uppe. Så ska vi upp där först. Sen ner i Kaffedalen. Och så har vi stortoppen där uppe. Wow! Först ska vi upp på en 1800 meters topp. Sen ner i Kaffedalen på 1600 meter. Och upp igen på Kebnekaises sydtopp. Som är 2096 meter. Man ska aldrig underskatta ett berg liksom. Och det är en tuff vandring med tuff miljö, stora klipplock som man ska förbi och så också. Och det är inget konstigt att ta det beslutet att vilja avbryta. Jag tror att i många tillfällen så kanske man lär sig mer av de tillfällen när man valt att avbryta faktiskt än de tillfällen när man valt att fortsätta. Då får man ta det för vad det är liksom och inse det faktum att jämfört med berget så är man en väldigt liten del, en väldigt liten person. Nu är vi uppe på Virumvallen. Virumvärre. Virumvärre. Ja, det är lite oklart vad det heter. Lägesrapport. De andra har gått vidare ner i Kaffedalen. Matilda och Kristina har väntat om lite längre ner för berget. Så nu ska vi också vara tillbaka, för vi orkar inte. Det känns ändå bra att vi tog oss upp hela vägen till toppen. Mm. Och 1700 meter är inte så dåligt. Trots dimma, snöfall och blåst är det ett glatt gäng som tar sig an de sista höjdmetrarna med stegjärn och målmedvetna kliv. Väl uppe på toppen ser vi inte mycket mer än de hisnande stup som glimtar förbi i dimman. Nedfärden blir betydligt angenämare och när klockan passerar 8 är vi tillbaka igen. Resten av gänget väntar i tältlägret och bjuder på tacos till kvällsmat. Vilken lyx! Det känns skönt att krypa in i tältet efter den 13 timmars långa vandringen. Stela muskler och trötta fötter. Men med ett leende på läpparna. Äran faktiskt att få vara med nu ett par tillfällen med Safari Sverige på olika event. Det främjar ju verkligen det här som jag också vill främja, att få ut så många som möjligt i naturen och visa på de här fina värdena som finns här ute. Och man riktar sig till en väldigt bra målgrupp också, dagens ungdomar som behövs verkligen motiveras och inspireras att komma ut så mycket som möjligt. Så projektet i sig är otroligt bra. Och jag hoppas verkligen att Safari Sverige fortsätter i samma anda och komma ut på såna här grejer och visa på vad som finns här ute. Det är jätteviktigt. Att lyckan, flyget, maten, kosa och att skriva.